Fem ett fem skulle låt f av x säga så här. Är lika med x upphöjt till 2/5. Skulle jag ha f av 2, f prim 2. Och a säger genom att rita grafen av lösa derivatan, b med räknarens deriveringsfunktion och med deriveringsreglerna. Så jag gör först deriveringsreglerna och sen gör vi med miniräknare senare. Och sen jämför vi vad vi har gjort så att vi dubbelkollar. Så behöver vi inte använda facit. Okay? Så vad säger den? Jag ska använda h. H som är 0,001. Därför att det blir lite enklare. Det blir mycket, mycket enklare. Eller närmare menar jag. Eller 0, 1 till och med kanske. 3 nollor. Okej. Okay. 0,001. Upphöjt till 2/5. Kan jag skriva 0,14 då? 0,4. Subtraher med 1,9999. Upphöjt till 0,4. Den här gången kanske det är lättare att skriva på det sättet. Dividerat med 2 multiplicerar 0,0001. Så vad fick vi? Om jag kan kanske visa min skärm där nu då. Jag ska bara göra mindre när vi räknar så. Så att vi ser vad vi räknar. Om jag öppnar nu då. 2,0001 upphöjt till 0,4 subtraherar med 1,999 upphöjt till 0,4. Så stänger jag den, dividerat med 0,0002. Så fick jag 0,26 2639. 0,1 i alla fall. Ska vi se om vi kan få närmare värde där. Ska använda B nu då. Jag ska använda medräknarens serveringsfunktion. Så har jag shift. Katalog 4. Så har jag så. Skriver jag x upphöjt till 2. Det är med 5. Eller 0,4. Och sen kammatecken. Vad blir det? 2. Sen stänger vi. I parentesen. Så fick jag. Oj, det är bara det sista som är skillnaden. Ser ni? Det är jättenära. Om vi ska titta på grafen då. Graf. Så. Så har vi x upphöjt till 2 dividerat med 5. Så. Får vi ingenting. Så zoom. Auto. Där fick jag lite i alla fall. Och så jag skulle ha trace. Trace. Skulle leta efter 2. Jag har 9,6 redan. Så jag måste gå all the way där. Så 0,2639. Och där fick vi. Väldigt bra.